Tjena, Daniel här på Combitex i Taipei. Vi är hos Ducky och kollar in den senaste tangentbordet Shine 6 från Ducky. Tangentbordet har en liten uppdaterad design, så har en liten räfflad historia på baksidan. Du har gummipluppar på undersidan som gör att du kan justera höjden eller göra det helt platt. Det är Cherry MX Clear Switchar som kommer i alla färger. RGB-belyst och den här funktionen som vi faktiskt aldrig sett tidigare. De har inkluderat en sån liten bungee-historia som du kan sätta på antingen högra eller vänster sidan. Så slipper du ha den som en separat grej på tangentbordet. Och du får ju även en väldigt stabil i och med att tangentbordet är ju stabilt. En riktigt cool nyhet från Ducky.